Hej och välkomna till fotboll! Fotboll i Minecraft på Hypixel! Är vi i samma lag? Ja, det var vi. Jag såg dig där. Ja, du är Roland. Såg jag nu. Ja, nickar jag den eller något? Vart är jag? Ja, det gjorde du faktiskt. Ja, jag måste ta målet. Ah, jävlar! Nej! Jag är vilken pärla han satte där. Ja, verkligen. Nu kör vi! Ja! What? Va? Den slutsar tillbaka direkt. Oj, vad de flyger och hoppar. Hur gör de det där? Jag tror det är dubbelhoppar. Ah! Jag flög också lite. Och nu då? Ta in den där jäveln! Nej! Men hur? Kicka bollen! Ursäkta? Kicka bollen! Så. Alltså, kicka bollen. Åh, kicka bollen! Nu får vi... Ah! Skit, bra! Snyggt, snyggt! Räddade, jag lekte målis. Ja, det var skitbra. Nu tar jag målet här. Där. Det är lite som... Den är där! Nej! Det är lite som Rocket League nästan. Ja, det är exakt som Rocket League faktiskt. Förutom att man inte kan flyga på väggarna. Ja, just det. Men Rocket League är ju fotboll. Så... Ja, jo, det är sant. Nej, men hur? Fasen vad han skjuter högt. Kicka in i målet! Men jag hinner aldrig fatta det. Jag bara springer efter den hela tiden. AIK, DIF och så vidare. Är DIF ett fotbollslag? Ja, det vet jag inte. Jag är inte så insatt. Kia! Nej! Tre mål! Vad dåligt! Målvakten ska inte springa ut. Varför gjorde han det för? Står det här nu. Ja, jag är noob. Nej! Men fan då! Kan målvakten stå kvar i målet, tack? Men jag... Nu är jag målvakt igen då. Jag tar hand om det här. Vänta nu. Vad är... 5-0! Jag pepprar för fullt på bollen. Den åkte rakt genom min kropp. Jag vet faktiskt inte. Roland scored! Jag flyttade mig inte ur fläcken. Jag stod här och bara drog den direkt här i starten. Så fläckan. ja, just det. Men jag förstår inte om jag ska klicka eller inte. Nej, jag vet inte heller. Det känns som att om man klickar så får man boost på det. För då brinner det ibland. Jag kör båda delarna. Ja, jag klickar nej! Också för fullt. Fanken. Nej! Oh. Jag tar den här! Oh, snyggt! Nu blir det mål! Nej! Oh, jävlar! Det är lugnt. Eller ser du? Tog den vägen? Ta den bakom. Det är lätt. Nej, men nu träffar jag den inte. Kom nu, Roland! Oh! Snyggt! Nej! Nej! Han sköt in den, det gamla arselhålet. Ett gammalt arselhål dessutom. Oh! Nej! Vad fan? Alltså, jag vill inte köra mot dem här. Jag vill inte köra med dem här. Nej! Men vad fan då? 8-1, det här är ju skämmigt. Vi kanske borde ta in Frolle som expertrådgivare. Han är ju bra på fotboll har jag hört. Ja, och Adrian. Eller fotbollsspel i alla fall. Precis. Fotboll kanske han inte är så bra på, det har jag ingen aning om. Nej, jag vet ingenting om. Så låter det vara osagt. Ja. Nej! Ah! 9-1! Ja, men det här kan vi ta igen. Det är bara 35 sekunder kvar. Så det... Vi tar det här. Nej, nu kom alltså, konan barbaren och tog bollen för mig. Jag är ju på bollen hela tiden, men åker ju rakt genom kroppen. Jag tycker det är jätteirriterande. Ja, jag vet inte riktigt hur det funkar det här. Ah! GG Nobbys. Åh, här Nobbys! Nej, men slå inte tillbaka den! Du är ju mitt lag. Precis. Därför förlorar Cohen Barbarian. Här då, passa! Passa, jag är öppen! Ja, jag kör! Ta den här, du! På vänsterflanken! Jag missar bollen! Nej, men vad fan! Vi får hoppa in till. Vi ska vinna i alla fall en match. Var det slut nu? Ja, nu var det slut. Kan vi komma i deras lag kanske? Jag trodde det skulle vara sidbyte. Det var det ju inte. Vad heter det när det är en sån där halvmatch? Halv... Ja, det är väl sådär. Bra. Halvgång. Vänta, halv fick jag texture packet igen nu? Ja, jag tror det fastnade igen faktiskt. Jaha, okej. Okay. Spännande. Jag som är urkburk, för övrigt. Ja, just det. Vänta, vad är vi för färg? Jag är... Är vi blåa? Jag är blå. Ja, vi är blåa. Ja. Just det. Hej. Waiting for game to start. Nu sprang jag igenom bollen igen. Det startar om 10 sekunder. Jag hade väl haft någon så här där det står någonstans, typ nu medan man väntar, hur man gör. Ifall det är något man ska göra, något speciellt. Ja, jag vill bara veta... Om jag ska klicka eller inte? Ja, vänta nu. Varför? Vänta nu. Nu är jag Hey! Wesley! Jag är röd nu. Det är du också. Ja.
Jag tror vi alltid hamnar i samma lag i och med att vi är i party. Ah, men det är ju helt öppet mål där för fan. De är en som är... Vi är en som är AFK. Ja, han bara står där. Rätt åt han. Go! Han är... Det är Wesley, han stod bara där. Okej, okay, jag kommer in på vänsterflanken! Nej, det är lugnt. Åh, oh, det var bättre. Jag 565. Åh, oh, AIK, DIF. Fotboll. Sparka boll. Vad fan är det? Men det är, de, är det någon kvar i deras lag? Nej, det är bara en kvar. Vi äger utan! Nej, jag är bara... Tänk om han hade gjort mål där! Då hade jag fan gråtit. Han är ensam kvar. Ska han skjuta nu då? Nej, han hoppade. Han gör självmål. Han missar den. Han skulle ju självmål men missa. Åh! Oh! Oj! Jävlar, såg du den? Den studsar på väggen och in i målet. Nu tar vi det här, Olle! Oj, nu blir det mål. Den plingar till, är det när man träffar bollen? Ja, just det. När man... Så här, bling! Ja, men det här... svenska flaggan på deras mål, har du sett det? Nu vann vi. Va? Gjorde vi det? Nu är vi jätteglada. GG! Fick ju 25 karma här. Oh yeah! Hoppa de var, alltså, de var helt ju... utägda, det var därför. Det var ju dag och natt det där för förra. Alltså, ja. Kan man inte få ett spel där det är åtminstone jämnt? Har du hoppat in igen? Ja. Ja, för det står this game already started, please try again. För mig här. Då kom du inte in här, nej. Nej, precis. Det han blir fullt. Yes. Då har vi lobby då. Yes. Skitserver. Står det någon statistik här? 30 miljoner poäng är det någon som har det här. 30 miljoner poäng? Hur mycket poäng har jag då? Eller är det poäng? Nej, coins. Jag har 300 000. Ja. Ah. Är du med nu? Nej. Hepp! men vad mycket folk det verkar vara som spelare där ändå. Ja, det kommer in folk hela tiden faktiskt. Ja, men det är inget man kan välja lobby. Man bara klickar och så får man in någonstans. Precis, ja. Jag kan inte välja server eller någonting. Nej, nej. Men jag måste kolla. Party list. Det är du och jag, ja. Ja, men det är nog bara en plats när du kommer in där. Nej, det funkar inte. Mäh! Vi tar en liten paus. Ja. Tillbaka! Yes! 25 sekunder kvar så börjar vi. Ja, nu ska jag köra F5 här så jag ser vilket lag jag är i. Ja, det är bra. För det verkar som att det ändrade sig när det väl startade. Precis, man vet aldrig. Några mål! Jag gjorde självmål! Wow! Ska man köra F5 kanske? Nej. Jag tror det. Jag tror det är bra faktiskt. Jag ser mycket med åt sidorna i alla fall. Ja, så missar jag bollen. Ja, jo, men det gör man ju. Jag är röd. Jag med. Oj! Jag kör lite F5 här så får vi se. Fy fan vad mycket de skjuter iväg på oss. Det är väldigt mycket partiklar här. De hade jag velat varit utan. Ja, faktiskt. De studsar upp i taket. Ah! Fasen, jag missade. Det är ändå kul med liksom någon sån här fysik på bollen. Ja. Det vart mål. Nej, vad hände? Vart det ingen mål? Nej, det vart det fast det vart det inte. Det räknade sig inte. Nej. But why? We needed that point. Ja. Vi kan räkna med den. Ja. Gör det. Nej. Fan. Fan vad det åker man fram och tillbaka. Nu gör det. Skulle passa till mig själv, men det sket sig. Oj, jävlar vad högt jag sköt den. Ja, man får titta. Wow! Oh! Roland scored! Jävlar, vilket hoppskott! Åh, där gjorde du en superkickhopp. Ja, det var så jag gjorde målet. Ja, gör det. Oj, den fastnade i väggen! Det är självmål! Självmål! Åh, Roland scored! Men jag fick den poängen, Roland. Du är fan MVP, alltså. Ja, MVP! MVP, MVP. Nu är Roland igen! Ja, fan, jag kanske ska börja collabba med Frolle. Jag tror fan det är bara att köra. FIFA-video. Ja, jag får sitta och köra FIFA online. Nej, jag kör offline. Ja, alltså jag vet inte om det skulle funka. Om det skulle funka på vår kanal med fotbollsspel. Jag tror inte att Nej, jag tror inte det. Att vi har FIFA-tittare. Nej, jag tror inte det heller. KIA! Nu då. Jag skår! Nej! Har vi målvakt på? Vad har du det? De har typ 7 pers i målet. De har väldigt många målvakter. Nu! Nej! Jäklar vad högt han slog den.
Jag tror han tittar rakt upp på typ. Ah, har du med det att göra? Jag tror det, lite en sån här. Skjut, skjut. Nu då! Nu då! Oh! Oh! I krullet! Du träffar i krullet! Ja, visst. Så säger de på fotboll. Det är krysset på fotbollsspråk. Jag går ju på varenda fotbollsmatch. Jag har sett lag. Äter korv med bröd. Ja! Det är det bästa med matcherna. Jag skiter i fotboll. Jag käkar bara korv med bröd. Ja, precis. Som åka debiltema. Jag kollar på Ack Värmland, en TV4-serie. Ja. Och då beskriver de en korv... Ja, den är faktiskt riktigt bra. Beskriver de en korv med bröd som att det är ett fodral som man kan fylla med vad som helst. Ja. Så får man välja ifall man ska fylla det med dåligt eller bra. Det är som en taco då. Ja, det är som en taco. Men jag tycker det var fint att det är som ett fodral. Ja. Ja, det var väldigt vackert sagt. Det är filosofiskt. Målet är tomt! Jag är vid målet! Ja. Oj, vart tog den vägen? Den är uppe i mitten. Jag ser den inte! Nej, den är i mitten nu. Med mitten. Där nu. Är den! Vad högt då skjuter du hela tiden? Oh ja! Nu jäklar fick jag i världen. Let's do this! Oh jävlar! Han sköt ju rätt över hela planen! Det finns han! Starka fotstringar! Nej, han stod på väggen. Nej, det hoppar över med! Men vi leder ändå med 2. Det står 4-2 nu. Ja, nu då. Tar du den. I take this! Snyggt, snyggt, snyggt. Tack ska du ha! Vi kör en virtuell klapp på arslet där. För det är så man gör i fotboll. Ja, men jag har sett det. Eller jag har varit med om det själv nu. Nej! Jag skulle dra det där i sista sekunden! Ja, vi vill ha en sista. Skitmål. Det är öppet nu. Nej! För fan. Nej! Oh, Red Wings! vi tar en till match. Ja, det gör vi fan. Tror vi att det funkar direkt nu? Att vi kommer att komma in i samma? Det. Hoppas jag med. Nu känner jag att jag har blivit varm i kläderna. Jag har en tränare här som masserar mina lår nu. Mm. Har jag. I like. Kom in. Ja. Ja. Vi kan kalla honom för Olof. Är det en katt? Nej, det är en äldre herre. En äldre herre? Ja, men det är han som... Den här gamla tränaren, han har gått i pension, men han vill liksom ändå vara med på ett hörn. Så han är en sån lårmassör nu han blivit. Han har breda glasögon, så stora. Tänk dig pilotbriller fast med vanligt glas. Ja, precis. Lite så här halväcklig. Ja, så stusar han. Ja, och... Nej! Oho, målvakt. Ja, vi kutar mot mål. Nu kör vi. Nej! Fan, alltså, vad svårt det är med djupseendet. Ja, vi har en afkare igen. Nej, inte i våra slag. Ja. Men han är på G igen. Are you our goalkeeper? Yes. Vi kör dubbel goalkeeper här. Ja, det är bra. Men varför? Ja, snyggt. Oj! Allihopa efter bollen. Ingen träffar den. Jag och Nasotonium. Jaha. Fan, här är ju fotbollsproffset. Vad skriver han? Den goalgetter. Nej, men vad fan då? Såg du den? Nice. Ja, han bara körde in den direkt. Ja, jag sköt ju rakt mot mål och sen snodde han det här målet för mig. För han bara vinklade den lite. Det var fult gjort. Där. Roland! Där var han. Är de griniga nu där borta eller? Jag tror det, de står bara stilla. De skiter i det här nu. En har quittat tror jag. Ja, och en står bara stilla. Och en AFK. Där var det en till som blev kickad från AFK. Ja, men vi är vart rätt bra här. Så nu är det 4-2 här. Fan, eller jag fem, missade den. 5-2 är det till och med. Roland, ja, det är jag. Nu! Nice one. Good job. En till då. Roland! Fan, inte visste jag att det var så här kul med fotboll. Titta! Hey! Kjesnes! Ja, precis. Kos och mak. Ja, just det. Oh, nej! De gör mål! Ja, de får ett mål. Vi låter dem få det.
Men varför skjuter de sidan för? Ja, det kan man undra. Jag stod ju där framför och peppade. Nej, alltså hopp! Hur fan fick han till det där? Han var inte ens där. Ja, ta den! Ja, det är bra. Oj! Nej, det gick inte in! Den studsade på precis över. Som flicka. Hur fan hinner han skriva så förbannat mycket, människan? Han har en makrokatt. Han skriver och gör mål samtidigt. Precis. Han bara, sy. Så ja. Att det var liksom exakt det han tänkte. Jag tycker att han suger. Jag tycker att han passar till sig själv bara och är lite ego. Nu kör vi! Wow! Skåd! Fan vad det här var ju svinbra. Nej! Det är skitbra att vara 5-2, ja. Nej, ja. Oj, jag sköt hem bollen. Ja. Hörde du det? Jag använde ordet hem. Ja, just det. Det är fan för jävligt det. Ja. Vart är vägen på väg? Titta! Oj! Nu var det en ny målgörare här. Ja, det var han som var målis förut. Om jag ska börja titta på fotboll och sen när laget jag hejar på vinner, då ska jag säga vi vann. Ska jag säga, som om jag var med och gjorde någon nytta. Ja, det är så man gör när man kollar på fotboll. Man är alltid med liksom. Ja, bara vi vann, vi är bäst. Bara, nej, men du var inte ens med. Du satt ju hemma och drack öl och åt nötter och kollade på matchen. Åh, det låter gött. Ja. Men varför skjuter du bort den för? Det var ju... Nej, men vad gör de? Han är jättedålig den här Vinks. Alltså, Jinx. Vinks heter han. Ja. Han tror att han kan någonting, men han kastar bara in den i väggen. Jag tror Vince är våran här äcklig gammal gubben som är låtsastränare. Ja. Det tror jag är Vince. Häng kolla, han passar och... till sig själv hela tiden! Såg du det? Är det det han gör in i väggen och sen tar han det är fan, det han gör. Alltså han sköt in den två gånger i väggen och passar till sig själv och sen bara sopar in den i mål. Kolla vilken liten äckel! Ja, han har kommit på ett fusk här ju. Han var ju skitbra på det här. Yeah! 13-2! Nu, oj, nu, vad händer det här? Vad har jag... okej. Okay. Såg du? Riktig achievement eller? Nej, det var en animation med armor stand som stod i mig och viftade med händerna. Det har det varit varje gång. Jaha, men jag körde F5 nu så jag såg inte det förut. Du, det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar. En tumme upp. Glöm inte att prenumerera och kika in imorgon. Så hörs vi då. Bye! Hej då!